Så det är första gången och det är lite sådär, det brukar ju se lite annorlunda ut efter att man har tagit bort gipset då. Men det är ju inga konstigheter egentligen när man tar bort gips och sådär då. Utan det är lite svullen och lite varm. Ja. Om man tittar på din andra hand till exempel så är det lite... Har du haft ont eller? Har du haft ont i... Jag har ont här. Där har du ont, men ja. Bara när jag kan inte gå mer. Det är när det är max. Ja, det är max alltså. Det är max, jag kan inte så där. Nej. Nu ska vi se hur det blir då. Du kan ta bort den. Ja. Aj. Jag har ont. Ja. Jag kan inte trycka så där. Nej, jag gör så för att känna att hur de har satt det liksom. Så ja. Igår första gången jag spelade på datoren. Ja. Jag håller mausen. Ja. Du vet. Ja. Det är jobbigt att göra så där. Jag har handen hela tiden så där. Men jag tar den som en exercise. Ja, men alltså det är lite svårt att göra också ju när man har gips. För att det är ju meningen att det ska sitta så hårt fast. Så det blir ett motstånd när du håller på och vrider och så. För tanken är ju att det ska vara fixerat. Mm. Sen kommer träningen efteråt liksom. Att man ska ta ut rörlighet och så. Och även styrka så småningom, men... Vi får väl se hur det ser ut, för det var ju lite komplicerat då tydligen med drivleden där och så. Det är ju sånt som man får sköta från sjukhuset. Är du sjukskriven nu då? En längre tid? Ja. Vi har till 6 april heter det. Okej. Okay. Vi får se, jag vill gå på jobbet riktigt. Jag blir trött att sitta hemma hela tiden. Ja, det är ju väldigt jobbigt när man är van vid att ha sina rutiner och gå iväg. Sen är det ju ändå, man förlorar en del på faktiskt en sjukskrivning. Så det är... Men du kan ju inte jobba tungt. Mm. Det får du ju inte göra. Man kan säga en total... Hur mycket jag kan hålla med handen. Man brukar säga en total avlastning efter postoperativt med 8 veckor, upp till 1 kilo. Hur mycket? 8 veckor upp till ett kilo som du får lyfta. 1 kilo. Ja. Och har du ett liksom tungt arbete så får man nog nästan överväga om det inte ska vara lite till liksom. Okej, okay. En kilo det max? Ja. Det är det. Okej. Okay. Och eftersom det var ju komplicerat och det kanske ska att vi ska fortsätta med någon mer så får man väl... Nej, jag är lastbilschauffören. Jag lastar med trucken. Ja, just det. Så då får du men lite... du vet ibland du måste flytta några kolli på andra pallen eller... Precis. Ja, de brukar säga att jag har ju... Man säger just det, att allt är det ju någonting, även om man inte behöver, om man kanske kör en truck eller någonting sånt där, så är det ju alltid någonting som man... Köra trucken det är inte så jobbigt, du vet. Nej, men det är ju alltid någonting vänster. Runt om liksom, som man kanske måste göra för något som faller, så att säga en låda faller av eller så måste du liksom... Jag tror det är mycket bättre att använda en gipsen. Jag känner mycket. Bättre nu. Ja, och det ser fint ut där lite. Fint. Jag trycker inte, det är fint. Ja, men utifrån att det är där, om man säger så. Vad ska jag göra efter dig? Du ska nu bara sitta och ta det lite lugnt och titta på handen. Ja. Och se, liksom vänja dig vid det här. Och sen ska du få tvätta handen. Ja, jag vet. Jag tittar. Om du har några sår eller någonting efter gipset eller... Är det så okej ut?
här är det lite svullen, va? Ja, vad är den? Och, blöd, eller? Nej, alltså det är både det att det är en blodutgjutning såklart. Men, och det där tar lite tid att bli av med. Men, så gipset har ju suttit åt på lite olika sätt, på lite olika ställen. Och det här brukar man alltid sätta gipset väldigt hårt för att det ska just fixera, va? Och därför så samlas det ju en svullnad här. Och den kommer jämna ut sig. Ja, som du ser så blir det ju annorlunda med man ser på sin... Är du högerhänt? Ja, jag är höger. Ja. Och det ser du, det kommer du komma tillbaka. Så det är inte något. Så du, kan du se nu hur du sen, om du kan liksom knyta fingrarna nu när du har fått av gipset. Det är riktigt jobbigt. Det är jobbigt, ja, det är det. Om du för mina fingrar lite i liksom som att du ska knyta. Så du för dem lite. Liksom trycker emot mina fingrar där. Jag kan inte komma bakom. Du kommer inte med så. Så där, ja. Precis, och så går vi lite till. Ja. Jag filmar dig. Bara händerna. Ah, jag kan inte mer. Nej. Och sen sträcka ut. Kan du göra så en gång? Speta. Håll kvar där. Räkna till 5. Och sen så tillbaka igen. Du är lite chockad i det. Det är synd. Det syns för att du... Ja, jag kan inte hålla upp. Skaka så här. Ja, men det är helt nytt. Allt är nytt. Allt är nytt. Hur är det med tummen? Kan du få upp den där? Bra, ja. Kan du föra ut den så då? Mm. Och sen kan man ju se om man kan få ner tummen dit. Nej, nej. Nej, det här är mycket, mycket mobility på fingrarna. Ja. Inte jag. Det är svullnad och så som gör det. Så att det är också. Det är liksom, det är jättestekt och stelt. Och du har det som, man kan säga som tuggummi där inne nu. Du har ju massa... Vad tänker du? Benen är lite fixat eller nej? Det har ju varit fixerat här. Ja, benen. Du vet det... Ja, radius. Som, det radius, det blir exploderat 2-3 små... part. Fragment? Ja, eller? Fragmenten. Mm. Ja. Tänker du det nu, det kommer solidifiera på benen eller nej? Att du kommer att få, du får ju se hur rörligheten är helt enkelt. Du hade ju någonting i druvleden också, alltså den här distala radiusulna leden som sitter liksom emellan radiusulna. Den som gör med vridningar just. Ja. Där hade du ju något som de sa också, att det var det som gjorde att det blev lite komplicerat kanske då. Men, men nu, tänker du det benet är lite solid eller nej? Nej, det är solid. Ja, det, ja, solid? Ja. Det ska vara läkt när du har tagit bort det här gipset. Ja, ja, okay. Ja. Annars tar man inte bort det. Ja, ja, okay. Men det som gör att du är stel och gör att du inte får lov att lyfta och sådär. Ja, jag lyfter inte, nej. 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 Men det som vi pratar om, det är... De här restriktionerna, de är till för att du har mjukdelar också. Det är ju ligament och det är senor och det är jättemycket där inne. Ja. Muskelsenor och så. Och sådana där saker behöver liksom lite återhämtning. De är lite tilltuffsade liksom. Mm. Och sen så har du ju då en blodutgjutning och sådana här saker. Så du behöver liksom komma igång innan du börjar lyfta och ha det. För annars svullnar du upp mera. Mm. Kroppen försöker liksom ta hand om allt det här nu. Men jag tycker, för det brukar kännas ganska skönt. Om du klarar, jag kan hålla i din jacka lite sådär. Så kan du få gå och tvätta av dig. Det är mycket skönare. Ja, jag kan göra det. Ja, just det. Tack.